3306 eller 4206 eller 4214. I Sverige mäter vi temperatur i grader Celsius. I många delar av världen använder man grader Fahrenheit. För att omvandla mellan dessa används formen C är lika med. Jag skriver det. C är lika med F. Så det är med 32. Dividera med 1,8. Så hur många grader Celsius motsvarar 100 Fahrenheit? Så har vi i A då. I A. Så har vi F är lika med 100 grader Fahrenheit. Så har vi C är lika med 100 grader Fahrenheit. Så där, vi kan ta bort enheterna just nu. 32. Dividera med 1,8. Så får vi 68. Dividera med 1,8. Så vill ni göra det utan min räknare? Det går bra också. Jag ska visa här hur man gör. Några elever, för mina elever, har svårt att dividera. Så jag gör här 1,8. Så om jag kanske förkortar det med 2. Där var det jämntal. Så har jag 34 och 0,9. Och då förlänger jag med 10. Så har jag 340. Dividerat med 9. Nu är vi redo att dividera det. 34 dividerat med 9. Det nästa är 36. Och då måste vara 3. 9 gånger 4 är 36, ja. Då är det 3. Så det är 27. Så att 27. 34 minus 27 är 7. Nu har vi 70. Så 70 dividerat med 9, 45, 54, 63, då blir det 7 då. Och då har vi 63, det måste vara 7 igen. Då är det 63 igen då, så 7. Och det är samma sak hela tiden, 7 igen. Så jag skulle säga svara här. 37,8 grader Celsius. Okej, ska vi titta på nästa. C är B. När F är lika med 50 grader Fahrenheit. Vad det? Ja, precis. Så har vi C är lika med 50. Så tar jag med 32. Dividerat med 1,8. Så är lika med. Här är det 18, 50 minus 32 är 18, dividerat med 1,8. Det här är 10 som ni ser nu kanske, men om ni inte ser så förlänger jag det så får jag 180 dividerat med 18. Så 18 gånger 10 är det 180, så det måste vara C är 10 grader Celsius när det är 50 grader Fahrenheit.